I den här filmen så ska vi titta in under skinnet på dina karaktärer. Och vi ska se vad som finns där och hur vi kan använda det i manuskrivandet. Prenumerera gärna på kanalen här nere och klicka på den lilla klockan bredvid så missar du inget av mina kommande tips. Nu sätter vi igång. Vet du hur dina karaktärer agerar i olika situationer? Om inte, så är det dags att ta reda på det nu. Kanske vet du hur de reagerar i vissa situationer, men inte liksom i tillräckligt många för att du ska känna karaktären. Och det här säger jag därför att det är viktigt för att läsaren inte ska tappa intresset för dina karaktärer. Om de inte agerar trovärdigt, då är risken hög att de kommer att tappa intresset. Och vad är det då som styr människor? Jo, det är sånt som värderingar till exempel. Det styr människor inifrån och ut. Jag värderar till exempel frihet och utveckling väldigt högt. Och det styr mitt liv på väldigt många olika sätt. Man kan se det i mitt sätt att ständigt lära mig nya saker. Men det handlar också om andra saker som drivkrafter och åsikter. Livsåskådning som religion till exempel. Det gör ju att en människa agerar och tänker och uttrycker sig annorlunda än vad en annan människa gör. Vi kan agera utifrån så många olika sätt att du kan angripa det här på egentligen vilket sätt som helst. Huvudsaken är att det passar dig. Men jag har några tips till dig hur du ska ta reda på hur du kan göra med det här. Då sina karaktärer, det är ju att titta på hur människor gör och hur de uttrycker sig och vad de säger och alla sådana saker som du kan se runt omkring dig. Så när du är ute bland folk, stoppa ner mobilen i fickan och titta på vad folk gör och hur de relaterar till andra och vad de säger. Här har du en guldgruva i att gestalta karaktärer på ett sätt. Och jag tänker också att det här med hur människor beter sig, det skapar ju också en viss oro. Man kan skapa oro med hjälp av det här. Det här är ett exempel som du kan känna igen dig i. Till exempel om du är ute och går och så går på gångstigen lite längre fram här så kommer det en person som kanske är lite så här rörlig i kroppen och pratar högt med någon som du inte kan se. Det här är ju lite så här lite obehagligt. Nu är ju frågan, hur gör du när du möter den här? Eller hur gör din karaktär? Och vad är det där för en person som går där och pratar? Det här är ju ett sätt att liksom utsätta sina karaktärer för saker och ting. Och det är ju en sak som du kan göra, just det här att hur reagerar karaktären när han möter den här? Kommer han kliva fram och skaka tass? Presentera sig eller fråga vem det är den här personen pratar med till exempel. Går den istället en omväg om området för att slippa? Här börjar vi se hur viktigt det är att veta hur våra karaktärer är på insidan. För att annars kan vi inte avgöra om de går omvägar eller om de går fram och hälsar. Så kolla in folk, låna, lägg till och dra ifrån så mycket du vill. Tips nummer 2. Det handlar om att samla på dig så mycket kunskap som du kan om dina karaktärer. Det är inte nödvändigtvis så att du måste använda all information, eller gissningsvis så ska du ju inte göra det, men det är ändå bra att ha det med sig. Och det gör du, det här tangerar lite grann det vi pratade om innan, det gör du genom att utsätta dem för så många olika situationer som möjligt. Vi tar ett annat exempel, till exempel hur reagerar din karaktär om hen blir tagen på bar gärning med tassarna i kassaapparaten och försöker stjäla pengar ifrån arbetsgivaren. Det här är ju superintressant. Hur ser det ut när det här händer? Varför reagerar den här personen som den gör? Det finns någonting i dens bakgrund som gör att det är på det sättet och det kan ha betydelse. Det måste inte ha betydelse, men det kan ha betydelse. Vad händer inom honom? Hur känns det? Och kanske händer det
händer det olika saker beroende på hur den här personen som kommer på karaktären med fingrarna i kassan, hur den beter sig. Om den är aggressiv så kanske din karaktär blir laid back eller tvärtom. Kanske blir den triggad av aggressiviteten. Det här är bara att titta omkring dig. Se hur folk gör, så kommer du att se det här. Du kan också gå till dig själv och se hur du reagerar. Men ett litet varningens finger här. Det är lätt att tro att det jag gör gör andra. Det är viktigt att din karaktär får sina egna egenskaper utifrån det som du vill att din karaktär ska vara. För det är det du vill skapa. Du vill skapa en trovärdig person som har med sig hela det här paketet. När du har samlat på dig den här situationen, så skriv om det här. Det är ett av de absolut bästa sätten att verkligen få in det i kroppen. Det vill säga, skriv om karaktären när den har fingrarna i kassan och blir påkommen. Och skriv om det på olika sätt. Okej, det tredje tipset, som också är dagens sista. Det handlar om... Det är kanske lite mera överkurs, men väldigt spännande och intressant. Jag tycker att det räcker ganska mycket med att du bara använder det som finns runt omkring. För vi är människor, vi kan mycket om människor. Men det finns ännu mer att lära, nämligen i psykologiska modeller. Det finns jättemånga sådana som kan vara användbara. Och det här kan du bara googla på så att du får veta mer om det än vad jag berättar nu. Men jag tar upp några stycken som du kan ha nytta av. Den första är anknytningsteori. Det här tycker jag är super, super intressant. Det här handlar om hur vi kopplar, hur starkt vi kopplar till olika relationer. Teorin handlar om att vi får olika sätt att knyta an till människor beroende på hur vi själva har kunnat knyta an till de som vi har vuxit upp med. Mycket, mycket spännande. Googla på anknytningsteori så kommer du att hitta artiklar om det om du är intresserad av det. En annan sak som också är användbart för att förstå människor så att man kan gestalta dem trovärdigt i till exempel situationer där de är väldigt, väldigt rädda. Då ska du googla på fight, flight, freeze heter det. Det vill säga slåss, fly eller frys. Och det här är sådana överlevnadsstrategier som vi har. Sen urminnes tider så att säga, det ligger i oss, så det är ingenting som vi medvetet bestämmer vad vi ska göra. Men när vi väljer att fly ifrån en hotfull situation, eller frysa, eller att slåss, så gör vi det så där fort går det och vi agerar direkt. Och vår fysik hjälper oss, så här kan vi också se att andningen blir snabbare. Vi blir torra i munnen, vi kan bli lite darriga i knäna och till och med så kan blodcirkulationen få sådana problem att vi tuppar av, helt enkelt, svimmar. Så det var fight, flight and freeze som du ska googla på om du är nyfiken på det. Jag såg en jättefin YouTube-film faktiskt, som det finns massor av den sorten också. Titta på det. En annan sak är ju om du till exempel skriver om grupper, då ska du kika in grupppsykologi. Det är också väldigt, väldigt spännande. Där så handlar det om vilka roller vi antar när vi är i olika grupper. Och en annan sak som också är väldigt användbart, och här finns det hur mycket som helst, det är arketyper. Det vill säga olika modeller och mallar för hur vi sätter... Hur vi ser på människor. Det här är också användbart för att liksom sätta någon form av ram för den person som vi håller på med. Googla på det. Jungs 12 personlighetstyper till exempel är en väldigt vanlig sådan. Så, det finns massor av inspiration att hämta. Bara passa på och leka i ditt skapande nu. Om du vill ha fler tips på... om skrivande karaktärer, så klicka på prenumerera här nere och den lilla klockan bredvid. Om du gillade det här så får du jättegärna klicka på gilla, och för all del, skriv gärna och berätta dels om det här har inspirerat dig, men också vad du har kommit fram till, om du har skapat något, och ge tips om andra modeller. Det finns ju mycket, låt oss tipsa här nere i kommentarerna. Så ses vi ju snart igen.
Vi ses i nästa film. Hej då!